Fuck. Short. It's all about the protocol. Oh. Vamos, fruta. Alltså. Intervaller. Oh. 30 sekunder. Allt jag har var hela mitt jag. All in. Sen 30 sekunder går. 30 sekunder igen. Bara full power. Allt. Ge sitt allt. Spurta. Sen likadant. Samma process. 30. Vandra och så. Och sen 30. Full gas i hjärnet. Här är ordet. Yes. Det är bara början. På denna dag. Ännu en dag fortsättning. På min fight. Av. Mitt liv och. Mående och så vidare. Yeah. Det var det.